Hejsan! Idag är vi ute och ska göra en liten efterrätt. Det har ju efterfrågats här på kanalen. Så idag blir det äppelpaj. Som det är intressant. Häng med! Sådär, då har vi kommit fram. Vilken fantastisk dag. Vilket väder. Det är inte ett moln på himlen. Känns nästan som att vara på fjället. Fast vi är på en gammal soptipp. Det är ju fantastiskt. Så idag ska vi göra äppelpaj, sa jag. Det blir väl gott. Det är ju fantastiskt. Då tar vi fram den här lilla box. Så. Och vi ska ha lite ved till den. Där har vi den. Det har ju varit så finurligt så det har ju fixat till hemma. Då gör vi som vanligt en upp och ner på eld. Den har ju visat sig fungera väldigt bra här ute i vildmarken. Tar jag och fuskar idag igen. Eller det är ju inte fusk, det är ju mitt sätt att tända på. Bilnyckeln är svårt att tända med. Tar jag sån här fack. Det var lite blåsigt trots allt här. Där, då har vi fixat elden. Det ska vi ha. Så har jag. Oj. Smöret i fickan för det inte ska bli för kallt här ute. Börjar vi med att smöra formen. Och det här är ju stekpannan från mitt Trianga-kök. Och det här är Triangas sån hänggryta man kan ha till lägerelden och sånt. Och man behöver inte göra det så här utan man kan även göra detta på Trianga-köket. Det går lika bra det. Det är ju lite skönare med lite riktig eld. Eller hur? Ja. Jag får medhåll här utav min fru. Tar vi
smörjar in det här lite i formen. Så fastnar det kanske inte riktigt lika lätt. Så. Då behöver vi ju äpplen. En potatisskålare. Och så kör vi lite vaniljsås. Vi behöver ha kanel. Socker. Och vi behöver mjöl och havregryn. Då börjar vi med att skala äpplena. Så. Så skär vi bitar ut äpplet. Undviker vi att skära med kärnhuset. Lite skål gör ingenting om det kommer med. Oj vad gott det brinner här nu. Vilken skön eld. Nu är ju inte den här pannan så stor så att vi tar inte riktigt fullt två äpplen. Och vi är ju bara två som ska äta med så att det räcker så. Det smakar bra äpplet i alla fall. Vilken värme. Mm. Sen har vi här. Nej, vi gör färdigt detta först. Tar vi lite kanel på äpplena. Och så tar vi lite socker där på med. Vanligt strösocker. Ja. En matsked kanske lite till. Ju sötare ju godare säger de ju. Sen blandar vi detta här bara så här. Väldigt enkelt. Så. Sen har jag 1 deciliter vetemjöl. Och 1 deciliter havregryn här. Så har vi ungefär 70 gram smör. Så lägger vi det i skräphögen där. Och sen då så kan man massera det här i påsen. Det är ju lite lättare då när man är här ute. Som här då när vi är på ett låtsasfjäll här. Så. Mosar man runt det så här. Det blir en riktig sån här smulpajsdeg. Det blir det så här som en riktig smulpaj liksom. Så. Fördelar vi ut det här på äpplena.
tvättar vi oss lite i snön här. Så. Och sen då den här årstiden, förut när jag gjorde pizza då la jag 3 stenar i under här då, va? Men nu snodde jag ett par skedar hemma istället. Fast nu har jag ju avslöjat det, för hon var ju med här nu då, så att nu vet hon ju om det, så nu är det till att de kommer tillbaka hem då. För då kommer ju grytan upp lite. Eller ja, stekpannan. Formen i det här fallet då kommer upp lite. Så står den inte på botten. På med locket så blir det som en liten ugn. En kvart, 20 minuter. Men vi kollar efter 10 minuter hur det ser ut. Ordning på kaffekitteln. Så det här, nu har det gått 25 minuter. Den är nästan färdig. Vi ställer den lite åt sidan på gräset där. För jag måste ju ha lite ved kvar till kaffet. Det börjar bli lite, i och med att det var lite blåsigt här uppe, så tar veden slut mycket fortare. Ni måste ju ha kaffe till det här. Då får vi återkomma när kaffet kokar. Nu gör vi ställer grytan. Precis jämte där. Så. Så får den lite värme utav röken. Det blir nog bra. Så där, nu är kaffet på gång här. Ställer vi det åt sidan. Det sjunker ner lite. Då ska vi se hur pajen blev nu då. Oj, oj, oj. Det ser bra ut. Kunde bli lite krispigare kanske, men. För att vara ute i, ursäkta, för att vara ute i skogen så tycker jag det blir väldigt bra. Jag vill dela upp det här också. Så att hon får för mycket. Oj, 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 oj. Det var lite vaniljsås. Kaffe. Jag hade bort lite där.
du komma här då, älskling? Ska vara med och smaka nu då? Ja. Oj. Okej, jag sätter mig här. Vi ser. Oh, men du är i bild där. Sen är det så inte kappan väldigt ner. Och älskling, grattis på alla hjärtans dag. Tack snälla. Det är samma då. Ja, tack. Ska vi smaka? Den kunde ha varit lite krispigare, men annars så ser den bra ut. För att vara gjort på den här. Ja, för att vara gjort i skogen. Nej, det blev jättebra. Gott. Mm, det var gott. Vad ska jag säga annars? Det inte var gott. Ja. Så, tack. Nu behöver du inte vara med mer i bild om du inte vill. Okej, jag tar med mig kaffet då. Ja. Så. Så. Hoppas ni har en lika fin alla hjärtans dag som vi har. Hej på er, vi ses i nästa film. Nu ska vi äta färdigt och sen packar vi och jag sov på en liten tur härifrån. Så där. Då har vi packat ihop och gett oss av igen. Vilket fantastiskt väder vi har. Ja. Gillar ni det här så glöm inte ge en tumme upp. Ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Ha det bra till nästa gång. Hej då!